Det är idag den 31 mars 1954 och jag sitter och pratar med fjärdingsman Patrik Zetterberg som har bott här i Grängesberg ända sedan 1912, alltså över 40 år. Jag skulle vilja veta, när föddes herr Zetterberg? Föddes 1885, den 16 april. Och var någonstans? Föddes i Norberg. Hur har herr Zetterberg kommit att hamna här i Grängesberg? Jag sökte anställning som polisman i Grängesberg. Hade ni förut arbetat i samma bransch? Ett år tidigare var jag polisman i Avesta. Och så sökte jag hit till Grängesberg. Och fick platsen. Vem var polischef här då på den tiden? På den tiden var det en polisuppsynningsman som hette C.V. Jansson. Och så var det två polismän till. Vi var tre polismän. Som det har tidigare då, ett år tidigare har det blivit beslutat om att det skulle vara tre polismän jämte polisuppsynningsman. Det här polisbestyret fick bolaget betala, gruvbolaget. De betalade all polislön på den tiden ända tills 1927 då stat och kommun övertog. Så det låg inte under landsfiskal eller länsman på den tiden? Landsfiskalen var ju ändå högre befälhand förstås än polisuppsynningsman. Det låg under honom i alla fall. Och länsstyrelsen som högst. Men ni hade begränsat till Grängesberg? Vi hade begränsat tjänstgöring till Grängesberg, men vi kunde kallas ut också i det övriga delen av distriktet, landsfiskalsdistriktet, som vi ofta gjordes förstås. Det fick vi ju inte neka. Vilka kamrater var det då? Då hade jag i början hade jag en Werner Svensson som nu dog för 4 år sedan. Och så en Johan Andersson som slutade 1917 och kom till Horndal. Som man är kvar än idag, fast han är pensionerad också förstås. Var hade ni poliskontoret? Poliskontoret var beläget vid gamla förrådet. Det är nerrivet för många år sedan och på den tiden gick en hängbro bredvid där som gick över. Så det är länge sedan. Det hade vi. Ja, poliskontor, det var egentligen arrestlokal. Och kontoret, det hade polisuppsynningsman en avdelat rum i sin bostad. Var arresten endast en? Det var 2 celler i arresten och 1 ytterrum. Var de upptagna ofta? De var nog ganska ofta upptagna. Det var de under de första åren när jag kom till Grängesberg. Jag kom ju på hösten 1912 och så 1913 och 1914. Då började ju det första världskriget då. Och i och med det då kom det en massa människor hit, främmande människor av alla sorters åldrar och kategorier som fick arbete vid gruvförvaltningen. Som var lite bråkiga och det där hade vi nog lite bestyr med, så det var mycket anhållningar för fylleri. Både det förekom mycket. Det var mest fylleri? Det var mest fylleri. På den tiden förekom ju inga trafikförseelser, för det fanns knappast inte en bil. Var fick de spriten ifrån? Spriten på den tiden köpte de ifrån Lindesberg. Och det var en billig vara. Jag kommer ihåg när jag kom till Grängesberg så fick de köpa en liter brännvin för 1 krona 80 öre. Fritt hit. Så det var ingen dyr historia. Hämtade de den i Lindesberg? Det skickas på järnväg från Lindesberg och hit då. Och det var ju ingen ransonering då heller. Den blev ju 1915-16 eller någon gång blev ransoneringen, tänker jag. Utan då fick de ju köpa fritt och det kom till det mesta i bläckkaggar på 5 och 10 liter.
Och när de då var hämtade där så gick de i en skogsdunge på sidan om stationen där och började redan då dricka ur. Och det var en smal hals på de där bläckkaggarna så de hade sett upp dem mot mun och drack direkt. Så lät det plopp, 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 plopp bara. Och det stod inte på förrän de kom fram och var fulla naturligtvis. För jag tror nog att brännen var starkare då än nu. Så de tålde nog inte så mycket. Var det några särskilda tider som fylleriet grasserade värst? Det grasserade nog värst i början på det där första världskriget. Då var det som att folk var lite mer för sprit och öl och sånt. Det var de. Var förtjänsterna bättre kanske då så att de hade möjligheter? Det var det väl lite extra men inte något. Ovanligt stora förtjänster, det var det nog inte. Men nu kom det ju sådana människor som kanske nog har varit mycket mindre förtjänster. De kom ner från Bohuslän, från stenhuggerierna och kanske de tjänte dåligt där. Så de kom nog upp i en betydligt högre förtjänst när de blev gruvarbetare. Så att de fick lite mer att röra sig med. Kommer herr Zetterberg ihåg några figurer som ni hade att göra med mycket? Ja, det var ju några men jag kan just inte namnge dem nu. Det förekom väl sådana som vi fick parera i vanliga fall lite. Var det några slagsmål och sånt? Det förekom ju att det var slagsmål, det gjorde det. Det gjorde visst det och så var det besvärliga för oss att på sommaren när det var dans då fanns ju inte Folkets park utan dansbanan var vid skyttepaviljongen. Och mellan skyttepaviljongen och våran arrestlokal är det nog 2,5 kilometer tänker jag kanske bortåt 3. Så när vi anhöll en noppa vid skyttepaviljongen så var överlastad riktigt. Så inte var han något vidare full när vi satt innan på resten. För det har gått ut av man hela den där långa vägen. Han har hunnit bli starkare också. Ja, så har han också förstås. Vad har det varit några svårare brottmål eller något sådant här? Sedan jag kom hit har det har ju varit mord och sånt. Under Ubersmordets tid var jag ju med. Och sen har det var. Och så blev ju hembränningen en gång i tiden. Den hade vi mycket att göra med. Och den hade ju till följd åtminstone ett dråp. Den där hembränningen. Och i Bringsjöbergsskogarna. En grängesförsyngling som råkade och skjuta ner en kamrat när de höll på med hembränning. När det gällde Ubergsmordet, var ni inkallade då att göra polistjänst där? Då skulle vi göra polistjänst och fick vara kvar där i flera veckor. Fick vi gå i skogarna där och framma där och söka och fick vara på vakt överallt. När vilket årtal var det där? Ubergsmordet det skedde den 13 juni 1913. Det var alltså i början av herr Zetterbergs tid här. Det var första året 1913 då. Jag började ju 1912. Vem var det som ledde spaningarna då? Då ledde spaningarna, det gjorde väl landsfiskal Murelius. I Grangärde alltså? I Grangärde då. Och sedan blev det en ny organisation så småningom. Utav polisväsendet. Det blev en ny organisation från och med 1927. Då övertog ju stat och kommun det här. Och så blev vi och med det. Vi blev fjärdingsmän istället för polismän. Men det blev ju ungefär samma tjänstgöring. Fast vi har tidigare tjänstgjort om nätterna som nattvakt också. Men det slapp vi från och med den tiden då. Får jag fråga, hur mycket fick ni i lön 1912? 1912 när jag började här fick jag 100 kronor i månaden.
plus bostad. Hur stor var bostaden då? Bostaden var ett rum och kök. Och var någonstans belägen? Den var belägen i Blåns, det är numera nerrivet det huset. Var det bolaget? Ja, det var bolaget. Som bolaget, de fick ju betala både lön och hålla oss med bostad också. Det vart väl en viss ändring sen när staten tog hand om det? Det blev ju en ändring. Nu, kommun och staten delar ju på utgifterna för polisväsendet. Så det blev ju en ändring till bättre åtminstone. Och lite högre lön och så. Så att det blev bättre. Och bättre tjänstgöring, för att få tjänstgöra på dagen bara. Fast det blev ju nätter då med förstås, när det var fester och sånt. Hurdana har Grängesbergarna varit under dessa 40 år? De, i stort sett har de väl varit bra i alla fall. Det är ju något enda undantag, men Grängesbergarna, de är ett hyggligt folk, för att man har man känt igen dem en tid och man har sagt åt dem att så får du inte göra, eller nu kan du gärna gå undan för att nu är du ju full. Ja, det ska jag göra, sa de i de flesta fall, och de gick också i de flesta fall undan och försvann. Så att de var väldigt medgörliga på det sättet. Och ungdomen, den har väl blivit bättre undan för undan. Så Grängesbergsungdomen av idag, den tycker jag är förstklassig, riktigt. Och det har inte blivit några hämndaktioner eller något sånt ifrån de som ni har måste gripa? Nej, det har aldrig förekommit gentemot mig och inte mot de andra kamraterna heller. Att det har förekommit några hämndaktioner. Då kan herr Zetterberg kan tänka med rätt stor glädje tillbaka på de här åren och ha funnit sig väl tillrätta i samhället. Ja då, det har jag gjort. Jag har funnit mig riktigt bra tillrätta det. Ja, då tackar vi så mycket för den här pratstunden och hoppas att Grängesbergarna i fortsättningen ska förtjäna samma goda betyg.